Sveriges engagemang i Afghanistan har debatterats mycket. Nu har i alla fall riksdagen beslutat att vi ska vara kvar i Afghanistan. En operation som den vilar på 2 FN-mandat. Janne Boman, du är på väg ner dit. Vad är det som kommer att hända där nere och vad är det som pågår? Ja, jag är på väg ner dit och jag kommer att åka ner dit i mitten på vecka 47. Vad som händer? Ja, i grunden så är det så att det är 2 FN-mandat som det ligger på. Och sen årsskiftet 2001-2002 så kom ett tillägg till det här FN-mandatet 1306. Och det är tillägget går då ut på att vi ska vara under eller över större yta i hela Afghanistan. Och det är precis det som händer nu här. Vi kommer att åka ner till norra delen av Afghanistan. Vår huvudbas är Mazar-e-Sharif och de här 4 norra provinserna kommer vi att visa vår närvaro och vårt stöd från svensk sida. Vad konkret är det svenskarna gör där nere? Konkret är det ju så att vi stödjer ju Afghanistans regering, deras myndigheter, att försöka skapa sitt samhälle igen. Man måste ju tänka på att de har varit i krig i 30 år. Infrastruktur, lag, ordning, regering, det har inte varit stabilt, är inte stabilt. Men vår konkreta uppgift är att försöka skapa en bra förutsättning för att de själv ska bygga sitt land. Och det är viktigt att understryka. Det är inte vi som åker ner dit och bygger deras land. Vi stödjer och skapar bra förutsättningar för att de själv ska bygga sitt land. Det är viktigt. Miljön i Afghanistan, den tränar man inte sig till vetskap om direkt. Man måste nästan se det på plats. Det är inte det allra bästa, eller hur? Nej, det kan man nog påstå. Alltså, kontrasterna är väldigt stora. Man kan väl möta en bild som egentligen utgår från vilket normalt svenskt samhälle, ett mindre sådant, här nere. Ända bort till andra ytterligheten, i princip medeltid, där man i princip inte har mat för dagen utan man måste kämpa ständigt för sitt liv där ute. Kontrasterna är stora. Det området där svensk trupp finns, Mazar-e-Sharif som bas, var befinner sig det området på den här skalan? Jag skulle nästan vilja säga Mazar-e-Sharif representerar då den här mindre stadsdelen. Men åker du 4-5 mil västerut där vi har ett fokusområde just nu, så pratar vi nästan om gränsen till medeltid igen. Så att det skiljer inte sig många mil för man upplever hela spektrat. Så ser det ut. Du sa landet har varit i krig och konflikt i 30 år. Det har ju varit längre än så i och för sig, men specifikt i 30 år. Det har varit amerikansk överhöghet, det har varit engelsk, det har varit rysk överhöghet kan man säga under en period. Finns det någon möjlighet att göra någonting åt detta? Ja, det tror jag. Men det finns ingen, som man säger, quick fix. Absolut inte. Utan det här är en process som måste få ta sin tid. Och det beror ju på att man har olika övertygelser. Vi kan ju säga en befolkning som till del är fientliga. Och det är de här som vi kallar talibaner med en väldigt stark religiös tro på sharia-lagar och sådana här saker. Den andra ytterligheten är oerhört tacksamma för att vi är där. För att de har varit utsatta för just det här kriget väldigt länge. Och sen har vi då den här mellangruppen som är mitt emellan. Som då ständigt blir hotade utav framförallt talibaner. Där de säger att nu ska ni göra på ett visst sätt. Till exempel, ni får $5. Ta vapnen, gå ut och skjut på allting som då inte är afghanskt. Eller kanske till och med även afghanskt har vi sett många exempel på. Och gör de inte det så dör hela familjer av talibanstyret då. Det är väl kanske där som vi ser att vi har möjlighet att kanske hjälpa den här befolkningen. Det handlar om slaget om befolkningen i princip. Få dem som är mitt emellan, som upplever hoten, att välja kanske en trygghet. Det låter som en oförutsägbar miljö att arbeta och verka i. Hur går arbetet till det som du ska vara med och jobba med? Konkret så handlar det mycket om att vara ute på plats, visa sig ute på plats. Och det är väl egentligen
den senaste McChrystal-dokumentet, doktrinen som de kallar det, som egentligen inte är någon nyhet för oss svenskar, för vi har varit ute i området väldigt, väldigt länge och väldigt mycket. Det vi gör nu här är att vi koncentrerar oss på speciella områden, kanske en pashtunficka där vi vet att det är oroligt. Där är vi och fokuserar och försöker få bort de här talibanerna, insurgenter som hotar befolkningen. Så konkret innebär det då att ja, vi är ute bland befolkningen. Vi pratar med befolkningen. Vi pratar med de som har inflytelser hos den här lokala människan som bor ute i byn. Därför att de kanske inte tror på oss inledningsvis, men de tror på sina egna som bestämmer det. Och det innebär att en av mina konkreta uppgifter är ju att prata med dem som vi kallar nyckelspelarna där ute på plats. Men som sagt, vi kan inte sitta inne på kampen och lösa ut detta, utan vi måste finnas bland befolkningen. Och det gör vi. Du använder två uttryck här. Pashtuner, som ju är en folkgrupp, jag förstår, och insurgenter. Kan du förklara närmare? De flesta insurgenterna får visa sig att det är pashtuner. Enkelt uttryckt. Och vad är då en insurgent? En insurgent kan man kalla med svenska mått med en terrorist, skulle man kunna säga. Också ett annat namn är taliban. Hur förbereder man sig inför en sån här resa? Du har ju läst på rätt mycket, det märker man. Du har varit där nere tidigare också. Men vilka är de konkreta förberedelserna? Först av allt så skulle jag nu vilja säga att utan att ha någon empirisk undersökning så är det mycket individuella förberedelser. Du måste utgå från dig själv till att börja med. Du måste vara ärlig mot dig själv. Du måste fråga dig, är det det här jag vill? Är det det här jag ska göra? Och vad kan det innebära för dig? Får du ett jakande svar på det och du förstår vad det innebär, att du måste kanske lyfta ett vapen i värsta fall. Du vill hjälpa någon. Har du sett misären där ute? Har du sett hur de behandlar varandra? Så är inte valet svårt för mig. Men det är grunden i alla fall. Så att första nyckelordet skulle jag vilja säga, att du måste vara ärlig. Ärlig mot dig själv. Du måste förstå din egen övertygelse i att du kan göra någonting. Och sen har du ju alltid antingen ett förhållande, en familj eller kamrater. Man påverkas ju alltid utav det där. Och man måste vara ärlig mot dem också. Och man måste vara överens. För jag går ner dit utan att vara överens, då tar du med dig kanske problem som ökar i kubik med avståndet dit. Och då kan du inte vara fokuserad där nere. Var ärlig. Och du har 100% stöd hemifrån? Ja, det har jag. Min familj, det är min fru och jag har 4 barn. Mina barn är ju nu i princip vuxna. Och mina barn säger att de är stolta över att jag tänkte åka iväg och hjälpa andra. De har ju sett mig åka innan. Och de har ju hört mina berättelser när vi kommer hem igen. Och de förstår ju att allting som vi har här hemma i Sverige, den här miljön, de här friheterna, det är inte självklart på andra ställen. Och därför så säger de nu att de är stolta över den insats som jag gör. Min fru stöder mig till 110%. Och det är viktigt för mig. Det har förekommit när mina barn var mindre att vi var inte helt överens. Men vi har tagit ett beslut gemensamt att då gör jag inte det, men nu passar det bättre. Så att ja, stödet hemifrån är jätteviktigt. Man måste också diskutera de här obekväma, tunga sakerna. Självklart har jag för avsikt att komma hem hel och ren och ja, helskinnad. Men allting rör man inte över. Och det innebär att man måste ha konfronterat sig själv. Man måste ha diskuterat igenom med familjen där hemma. Vad innebär det om jag blir skadad? Fysiskt, psykiskt eller man till och med avlider under den här missionen.
Det är en lång process. Men nödvändig. Det har vi pratat om där hemma. Och jag har skrivit de papperna som jag behöver skriva. Min familj vet var de papperna finns. Och i de fall som det behövs ett stöd så kommer det att kunna finnas också runt om i familjen.